Matsvinn, ja, det påverkar ju både samhällsekonomi och miljö. Och förutsättningen för att vi ska kunna göra någonting åt det, det är ju faktiskt att ta reda på lite vilka mängder pratar vi om. Och vi ska kolla på mina mängder i min kyl. Häng med. Det där måste vi göra någonting åt. Tre snabba tips för alla er som vill minska matsvinnet och sluta slänga mat. Nummer ett. Planera era inköp så slipper ni slänga. Nummer två. Förvara och förädla. Lägg in, frys, ta hand om, lägg på burk. Nummer tre. Njut utav era rester. Alltså ät upp era matrester, för det är skatter. Förberedelse. Lite blandade ekologiska bönor. Alltid bra hemma i lådan. Och sen har jag faktiskt sparat lite pitabröd. Några skivor som har varit i frysen. Vi har ju en makalös smakkombo här som faktiskt påminner väldigt mycket om en favoriträtt. Som heter Seafood Gumbo. Nu är det ju så att vi har ju ingen seafood, men däremot har vi smaken av havet här. Och det bygger ju egentligen på en tomatisering av skaldjur och massa grönsaker. Men nu har vi bara en massa goda grönsaker, så det kommer att bli basen. Jag skulle vilja säga att det enklaste tipset jag kan ge, det är ju faktiskt att har ni lagat för mycket mat eller ni har lite för mycket rester över, så gör en social hållbar insats genom att kanske gå över till grannen med en sån här. Bjud dem på middag eller kanske bara bjud hem dem till dig och duka upp bordet på det här viset. För det är kanske faktiskt den finaste respekten mot naturen, odlaren, mot fiskaren eller uppfödaren, att äta upp allt till sista tuggan. Och det är precis vad vi ska göra nu. Så varsågoda! Ja, jämfört.